minns ju alla de fina berättarstunderna på kvällarna. Det gamla ville inte ha ljuset i vardagsrummet tänt när vi skulle sitta i ljusskenet av den öppna spisen. Vi barn satt stilla och lyssnade på det lättsamma småpratet tills skymningen kom, eller tusenmörkret som det hette på den tiden. I början var det lite lättsamt småprat, som om väder och vind och skvallrar. Och lite annat småprat som hörde vardagslivet till. Men när skymningen började glida över till mörker så mög mystiken och magin fram. Och vi kunde lyssna till de mest fantastiska sägner som oftast handlade om det döda som gick igen och om varsel. Men det som fick mig intresserad just om gammal svensk folktro var det alla de berättelser om troll, jättar och tomtegubbar, vittrorna och älvorna som dansade på ängarna i dimmorna. Och om det mystiska skogsvrået.